Dum dum dum. God spår, god spår. Hugga med öga. Ja, du tar honom. Oh, fan! Det är vissa grejer som hamnar. Det var något grejer vi spånar typ och hittade typ tre pers där. Här är folk! Han är jagad av ett skelett. Han är prickad. Han spårar också prickad. Jag står och väntar. Ja, de här ryggen när han kom. Fan, de är... jag tror jag prickar ner. De är tre pers, de tror jag. Ja, där sitter du osynlig, vet du. Jag baitar dem så springer alla förbi dig och så knäcker de ryggen. Fan, det står 40 bilar och knackar på deras dörr de har stängt, vet du. What the fuck? Ja, nu ska de efter mig istället, de jävlarna. Fucking jävla as. Nej, inte ännu mer. Fy fan vad grejer det kommer nu. Jag drar. Lä. Man börjar köpa. Vad fan? Ah, men jag hörde det. Ja. Man är blivit blockad varandra här, så nu är det som du suger. Jag sköt i huvudet. Och du gick precis framför mig när jag skulle sätta en pil i honom. Vad är det fan med? Jag får fan sluta skjuta pilar, så det går. Det är för risk, alltså. Du sticker fram nosen utan du flyger. Jag måste ju röra mig, annars tar jag ju. Fy fan, vilken pil var i bakhuvudet! Satan måste förinta direkt, alltså. Den försvann! Fuck. Jag har ingen healing. Jag har ingen brasa kvar. Eller vad är det här för något? En lykta. Shit, det är en båge. Båge! Det är ditt jobb att döda. Jag ser han inte, det är så jävla mörd. Det är kolsatt, jag ser han. Jag har ingen aning om vad han är. Det är kort så. Fy fan. Oh. Han vinklade dig! Han vinklade dig! Jag ser honom inte! Var är han? Han står och bögar sig i mörkret. Fy fan, du bara kom in och fick en pil mitt i ansiktet. What the fuck? Vad fan är det här? Man får skjuta på mig! Jag måste fixa det här res-itemet, alltså. No. Jag hade lite gröna, jag tyckte att han... Vad fan är det? Kines-tessi. Vad är det för buff? Kines... Ja, det är min nya god buff, vet du. Med moves när man spänner bågen. Mm. Jag one-shotar dem här. Oh, nice. Fuck off. Oh, han dog. Okay. Fireball. Ja. Så vi kan inte nu. Så jävla. Gäng. Jag ser dem ju inte, de är osynliga. Inga pilar. Fan är det. Det är gött att nu kör 101. Han just high all. Fan jävla gelé. Hejdå. Oh.
Vad fan vill han alltså? Då har jag också mycket skit. Det är en sån TP. Jag vet inte vad han spolar ut och väg. Varför så? Tar jag mig upp dit? Ljud. Fan späck, jag ser vad fan han tog vägen alltså. Ja, vad så? Har han ingen på? Han kanske gick och drog av den där mage. Ja, gjorde han säkert.